En dag på jobbet börjar 55 minuter innan avgång. Vi träffar besättningen och gemensamt går igenom dagens flygningar och tittar på vädret. Sen går vi bort och hälsar på våra kabinkollegor. Hej! Micke. Hej, god morgon. Micke. Säkerheten är ju vår absolut högsta prioritet hela tiden. Först initierar jag datasystemet, så kommer det en massa papper här om flygmaskinens tekniska status och så har jag beställt väder. Allting vi gör ombord syftar ju till att vi ska vara säkerställa att vi kan fortsätta flygningen på ett säkert sätt. God morgon mina damer och herrar och välkomna ombord på den här SAS och Star Alliance-flygningen. En fullärd pilot finns inte, skulle jag säga. Det är en ständigt pågående process. Alltså. Känslan av att flyga, vara där uppe i luften, den är fantastisk. Sen är det ju också de här dagarna när det är skitväder och man inte ser någonting. Det är ju då ställs ju saker på sin spets och det är ju då vår utbildning och kunskap och erfarenhet får liksom, ja, visa vad vi går för. Ett sånt där tillfälle när man känner att det är riktigt skönt i cockpit, det är när man har släppt säkerhetsbältena och sen får man en härlig kopp kaffe. Det blir några koppar kaffe om dagen. 30, 20, 10. Det var ju ett bra tillfälle att få till en hyfsad landning, får man säga. Jo, men det var helt okej.